Mubarak. Och hur gammal är du? 9. Ja. När fyllde du? Jag fyllde november den 15. Ja, det var för länge sedan. Det är faktiskt nära nu. Mm. Och då hade du så här overall på dig. Ja, jag brukar ha på mig inte så ofta. Ja, det är så här kallt. Då kan man ha på sig det. Ja. Vill du säga någonting? Jag vill se. Jag brukar spela fotboll på skolan. Det vet jag. Och det är roligt. Och vi har svenska, matte, NO. Det ska man ha alltid. Matte. Och vi har också zigzag. Exakt som oss. Våran är lätt, inte så svårt. Det tycker några. Och Våran är också lätt. ja. Men några tycker att det är så svårt, men det är inte det. Vill du säga någonting igen? Eller jag vill säga en sak. Nej, vi gör Okej. det. Okej. Vill du fråga mig någonting då? Ja, jag frågar dig. Hur många år är du? Jag är 7. Jag fyllde typ på 8 december. Oj, det var för 3 dagar sedan. Ja, det var i fredags. Ja, det var det. Några har fredagsmys. Det är jätteroligt. Ja. Vad heter du? Hanna. Gillar du katter? Ja. Vem är din vän? Bästa vän? Typ Nassli.